Chainsmokers med selfie. Eller jag kanske ska säga hashtag selfie. Jag vet inte. Imorgon passet till Petre. Jag vet ju det här att du teasade om något fantastiskt, Kodjo. Helt otroligt. Får jag bara sticka emellan min grej? Gör gärna det, för det var inte så jättespännande. Handlar om Ötzi. Nej. Det handlar, jag kunde släppa det här med nollnollorna. Ja. För jag vet ju att det finns massa så här research på hur de olika generationerna är. Så fick jag lov att kolla upp det jättemycket. Det var ganska svårt att hitta, men det kanske var för att jag skrev nollnollor och till slut så säger jag att man kallar dem för nollnolltalister. Men i alla fall så har jag hittat en artikel från Aftonbladets Vendela där de skriver om en ny studie. Jag vill bara att ni ska veta hur nollnollorna är. Jättegärna. Och det här är spännande. Nu har ju ni båda två känningar på 99 år som är lite lik. Men det är ju nära nollnollorna. Och då låter det på er som att nollnollorna är så slöa. Har ingen egen vilja. Bara bryr sig inte. Stämmer. Orkar inte prata. Stämmer. Så läser jag den här artikeln. Och då står det så här. Och det är ett företag som heter Quattroport som har specialiserat sig på att undersöka skillnader och likheter mellan olika generationer. Och de har upptäckt ett intressant trendbrott. 00-talisterna är den första generationen på 40 år som tycker att jämlikhet, vård och välfärd är viktigare än den individuella utvecklingen. Ett plus i kanten. Och så ska vi se här. Jag ska bara ge er lite vad de säger om. Att jobba är jätteviktigt, tycker den lille 00-talisten. Som är 15-14 bast. Den här studien. Och man tror att den här generationen kommer att satsa på högre studier. Föredrar att vara anställda och mer än någon annan generation tidigare värna om kollektivet. Wow, att vara annorlunda är dessutom okej, tycker 00-talisten, som ser sig som betydligt mer jämlik än 70-, 80- och 90-talisterna. Lika lön för lika arbete är en självklarhet. Liksom att vårdpersonal borde få jättehög lön. Men alltså hur, fast de, alltså nej, jag tror inte på det här. Sorry. Jag tror å andra sidan att 00-orna är de, om man inte ska börja smädningen riktigt än. För det här jag blir osäker på om man ska, om vi ska smäda pausa, dem. De verkar ju vara perfekta. Nej, vi går in i bräschen för att smäda dem. Men, som en liten passus. Jag tror faktiskt att 00-orna kommer vara de som jämnar ut olikheterna. Mycket mindre rasism, mycket mindre sexism. Öppet, för du får vara med vem du vill. Du får älska vem du vill, du får tro på vad du vill. Jag tror ändå en viktig generation då. Ja, det är en viktig generation där så här, det kommer nog vara enklare och bättre när de väl är vuxna. För att i grund och botten så bryr de sig inte om någonting. Är du med? Det är så här, ingenting är viktigt. Så, men det ska alla ha lika lön. Varför inte? Right. Alltså, så, men, du tror att de har varit så här. Ja. Vår personal ska de. Tycker du att de ska ha jättehög lön? Vet inte. Det här är lite... Jag är lite tvetydig. Jag tycker inte att det ena behöver utsluta det andra. Nej. Men det som på något sätt bekräftar det jag och Kodjo pratade om lite är ju så här. 00-talisterna är jag. Jag har en liten syster som är född 03. Förut kunde jag inte fatta vad det var som var fel på henne förrän nu. Hon är 00-talist. Så fort man frågar henne saker eller försöker inleda en konversation så rycker hon lite på axlarna och mumlar något i stil med tack morgonpasset, nu kan jag sluta vara sur när jag inte får någon respons från syran. Hon kan inte rå för det, hon är född på 00-talet. Boom! De är offer. För att de har stalpat upp såna är 00-talisterna. Ja. Och det är de mest snygga skrivningar jag någonsin har hört. Men man kanske kan få ihop det, jag vet inte ändå. 00-talisterna är kritiska optimister, målinriktade esteter, egosolidariska, kollektivistiska, romantiska pacifister och medmänskliga. Där har de sammanfattat 00-talisterna. Och som 00-talist skulle jag sammanfatta alla de här grejerna som... Det måste ju ligga någonting i det där också. För att när man läser det här så tänker jag att det är de finaste människorna på jorden. Ja, men de är ju 14 bast också. Jag tror så här, alltså 00-orna, de vet ingenting. Nej. Sen kan de vara jättebra människor, men ställ en konkret fråga, typ som vad skulle vi vilja göra imorgon? Men det som är bra med att vi börjar räkna ner på 00-orna, eller vad vi nu ska kalla dem,
är att 90-talisterna jublar. Ja. Äntligen kan ni låta oss 90-talister vara. Vart så irriterad varje gång ni narrat oss. Är ju född 1990, så kanske inte borde tagit så fullt illa upp som det födda senare. Men det har jag gjort. Dock har jag alltid hängt med på vad ni pratar om. Fett allmänbildad 90-talist. Det är ju inte allmänbildat att hänga med vad vi pratar om. Nej, det är så långt från sanningen. Men låt 00-bashingen begin. Ja, men verkligen. 72250 P3 mellanslag. Det är dags för skiten att rinna neråt. Kim Cesarian med I Love This Life i morgonpasset i P3. 12 minuter innan klockan slår 8. Ja. För dig som har en tid att passa. Och så som det brukar vara när man smädar en generation, så är det alltid någon som ska försöka höra av sig och vara undantaget som bekräftar regeln. Ja. Hej! Jag är en tjej på 13 år, alltså 01, och en väldigt mogen sådan. Nu här på morgonkvisten sitter jag och lyssnar på er väldigt intressanta program. Men vad är det jag hör? Jo, att ni sitter och säger att 00-or är helt okunniga. Okej, kanske det, men inte vi 01-or. Vi är väldigt smartass kan jag säga. Och jag är väldigt aktiv och inte någon datanörd. Ville bara ha det sagt, med tanke på slutet av det här meddelandet så verkar det ju
som att jag är en datanörd. Anders skriver så här: det där stämmer så bra på min 14-åring. Han är genuint snäll och omtänksam, men han har ingen koll på sin omvärld. Boom. Överhuvudtaget. Han bryr sig inte helt enkelt. Mm. Ignorance is bliss, och nollorna are truly blessed beyond all belief. Vad roligt. Ja, men nu kommer det in lite. Mm. Karo skriver 00-talisterna, ja. Mm. Jag har en syster som är absolut 00. Hon är tammetusande mest tjurskalliga någonsin. Förstår inte vad Kodjo menar med att de inte skulle bry sig. Fast å andra sidan, de flesta i tidiga tonåring brukar väl inte bry sig särskilt mycket om någonting. Förutom sin månadspeng. Tack för ett bra program. Puss och kram. Ha. Bra studie. Låter som om det var 00-talisterna som skrev den. Allt var bara bullshit. De satsar på jobb och högre studier. Ingen av dem har något av dessa två. De siktar högt nu i mellanstadiet, sen går det bara ut för. Det är lite hårt. Jag kan säga de är så unga också. De blir trampade på. Ja, men så är det. Känns som att vi har dragit igång ett YouTube-kommentarsfält här på något sätt. Vi började med 90-talisterna vid samma tillfälle. Det var år sedan. Det är sant, det är sant. De har fått stå måste härdas. Ja. Racki skriver så här angående 00-talister. Jag tror inte ett dugg på detta. Min systerdotter, 9 år, var på besök i helgen. Och allt hon tjatade om var att hon ville ha den där telefonen som börjar på i och som kommer från ett företag som är välkänt inom mediebranschen. För att inte tala om den andra ungen, 1 år gammal. Snacka om självcentrerad. Men självcentrerad. Man var ju tvungen att passa upp på henne hela tiden. Det skulle ha vatten, mer grädde på våfflorna, klappas kall, titta på lampan, till och med skär upp maten åt henne. Punkt. Ja, hon har ju inte läst den här studien, det märks ju. Oh. Det är någon som skriver, okej, jag är född 01 och bara för att jag svarar 100 gånger om dagen innebär det inte att jag är dum för fan. Det brinner i skolan. Vänta, vad sa du? Brinner i skolan? Yippie! Jag tänker bli skitbra. Jag har i alla fall må med mitt liv. Lade jag till på slutet. Nej, inte med alls. Det var mycket svängningar där, var inte det? Jag fattar vad de säger. Att det är så här, bara för att vi inte bryr oss om någonting betyder inte att vi inte förstår någonting. Nej, men det är inte det som är irriterande. Skiter i vad du förstår. Det är det du säger som är irriterande. Det är faktiskt ett problem. Det är svårt att uppfatta hur liksom, att de är så omhändertagande och kollektivistiska när de inte svarar på tilltal. Ja. Det är någon annan som skriver att få ut något från en 00-talist är som att skruva i en bil från 00-let. Man måste i ett stort sett ta fram en dator för att kunna få ut något vettigt. Ja, men jag tycker vi börjar närma oss kärnan här. Lämna in det till en märkesverkstad. På något sätt. Jag gillar att folk hör av sig med riktiga observationer. Ja, men det är mer åldersgruppen som ni är irriterade på. Eller nu är vi. Ja. Som vi är irriterade. Eftersom det är inte generationen. Eftersom åldersgrupper har ju bytts ut nu. Eftersom du sa att för 5 år sedan så började ni med 90-talisterna. Ja. Ja, nu har de blivit lite för gamla. Ja. Så då är det mer åldersgruppen än generationen är ute efter. Nah. Är det inte åldersgruppen bara som obstinator? Då blir det ju... Då faller vårat generationsresonemang. Då har det inget. Då är det bara som att vi vill mobba små barn. Ja. Ja. Det vill vi inte. Nej. Vi vill härda dem. Så som vi har härdat 90-talisterna. För det är många som har hört av sig och säger woohoo, yay! Ja. Nu är ni starka kids. Ni har gått igenom er grundutbildning i verkligheten. Ja. Och nu kan ni ta er vidare. Tacka oss. Tack så utbilda nästa värdelösa pack.
Ed Sheeran med I See Fire i morgonpasset i P3. Efter klockan 8 så ska vi få gäst och idag ska vi prata om diagnoser. Yep. Woohoo! Finally! Love that shit! Vissa av oss är mer uppspelta än andra. Ja. Men jag tror att många kommer tycka att det här är jättespännande med hur vi ställer diagnoser och hur en del liksom längtar efter en diagnos nästan. Yep. Så har det blivit. Efter nyheterna i detta. Churches med The Mother We Share. Nu är klockan 8 alldeles strax och då blir det Petra Nyheter med Simon. Det gör det. Och vi ska börja med upprörda familjer som inte tror på den här förklaringen till vad som har hänt med det försvunna flygplanet. P3. Det är i Peking i Kina som anhöriga till passagerare på det försvunna malaysiska flygplanet har gått en protestmarsch till malaysiska ambassaden. De tror nämligen inte på förklaringen som kom igår att det här planet ska ha störtat i södra Indiska oceanen. Vår korrespondent David Karlqvist är på plats vid ambassaden i Peking. Lite längre ner på gatan så står de demonstrerande, som sagt, familjemedlemmarna. Och de har plakat, till exempel där det står att de kräver svar, de kräver sanningen. Vissa av de här familjemedlemmarna har alltså vägrat att helt acceptera att det som Malaysias premiärminister sa igår är hela sanningen. Och jag tror det handlar en hel del om förnekelse. De vill kanske inte riktigt inse att familjemedlemmarna faktiskt är borta. Från Kina till Taiwan nu, för efter studentprotesterna där så bjuder presidenten in studenterna till sitt kontor. Flera hundra studenter har ju protesterat i mer än en vecka nu och ockuperat parlamentet i protest mot ett handelsavtal mellan Kina och Taiwan som de tror kommer ge Peking mer politisk makt i Taiwan. Och så till Sverige, där allt fler unga som har flytt från krig och tortyr får hjälp med sina trauman av Röda Korset. Men de mår ännu sämre om de inte får veta om de får stanna i Sverige eller inte, säger Barbro O'Connor som är psykolog på Röda Korset i Malmö. Man försöker att få tag på sin kroppskänsla. Här kan man ha samtal, träna eller måla för att få utlopp för sina känslor. Barbro O'Connor är verksamhetschef och psykolog på Röda Korsets behandlingscenter i Malmö. Där både vuxna och unga som flytt till Sverige på egen hand får hjälp. De här unga, de har ju vandrat oftast under lång tid.
De har fått lämna sin familj som de ju behöver. De blir utnyttjade på vägen och alltså trauma fortsätter. Och det är mycket att ta hand om. Under förra året var det 3 gånger fler som var under 25 år som fick hjälp på Röda Korsets center än i 2012. En av orsakerna är ett ökat antal ensamkommande flyktingbarn. Igår berättade Petri Nyheter om Halim som flydde från Afghanistan och fick vänta i över 8 månader innan han fick sitt uppehållstillstånd. Kan inte sova, ingen kan inte äta. Det var idag bara sitta kvar med och tänka på sådana saker. Oron för att behöva skickas tillbaka igen gör det ännu svårare psykiskt för de ensamkommande, säger Barbro. Då ser man det här med självskadebeteende i väldigt stor utsträckning som vi kanske inte har sett tidigare. Innan jag hade tid hos psykolog det varje vecka på fredagar. Men allt går inte över av sig själv bara för att man får uppehållstillstånd. Och mer behöver göras för att underlätta väntan för asylsökande barn, säger Barbro. Vi har inte hittat de metoderna. Och det här att vara asylsökande, vad det innebär att inte veta vad som ska hända imorgon. Reporter här, Dimitri Lennartsson. Att inte få gå i skolan, inte få någon lägenhet, bli tvångssteriliserad, kartlagd och registrerad av olika myndigheter. Ja, det har varit verkligheten för romer i Sverige under 1900-talet. Och idag släpper regeringen en vitbok som bland annat ska ge offren upprättelse. Stefano Kusikov är ordförande i Riksförbundet för romer i Europa och har jobbat med den här boken. Och han tror att folk kommer reagera så här på den. Jag tror att det kommer att bli en stor chock. Folk tror ändå inte att detta kan ha hänt på riktigt här. Och att det som verkligen har hänt visar hur Sverige, hur myndigheter har agerat, hur romer har behandlats under historien här i Sverige. Sa han till Adam Schoppe på Sveriges Radios romska redaktion. Ryssar är de bästa turisterna i Sverige. Av alla turister så spenderar nämligen ryssarna mest pengar här, mer än 1100 kronor om dagen. Sammanlagt så gjorde ryska turister av med 1,7 miljarder kronor i Sverige 2012. Men till alla turistbutikers stora besvikelse så blir de ryska turisterna färre, det är enligt företaget Visit Sweden. Den här dagen börjar soligt i Götaland, men moln, regn och blötsnö drar in under dagen. Svealand får mest soligt, men kanske lite moln i eftermiddag, medan Norrland får behålla solen hela dagen. Mellan 1 och 8 plusgrader i söder, 2 till 7 grader längs Norrlandskusten och ner mot 7 minus i inlandet. Morgonpasset i P3. Älskar ny musik.